Han spelar i stort sett alltid Nilsson. Gottfridsson spelar bra, det här blir riktigt bra. Så det är Jesper Nilsson som hittar rätt. Och vi har svensk 1-0. Riktigt fint spelat av Gottfridsson. Johan Jakobsson drar på sig folk. Gottfridsson väljer rätt, säger att Nilsson blir fri på linjen. Som inte gör något misstag. Lukas Nilsson, Jakobsson försöker hitta in till Nilsson igen. Jim Gottfridsson, Flensburg-proffset, gör det där riktigt, riktigt bra. Och vilket härligt initiativ av Jim Gottfridsson, Ystadfågeln. Riktigt bra också av Nilsson som rör sig över stora ytor här och drar med sig på svaret. Se upp där nu. Ja, det är klart att det är svensk boll, springer rakt in i Gottfridsson. Eller Chavor, och så utan bollen till Kjellman, Jonas Kjellman. Så ja, vilken drömstart av Sverige. 5 minuter och 3-0. Omställning. Uppgjordigt snabbt av försvarsspel av Gottfridsson som går in och tar den stummerfaulen och sen så är han ändå den som ligger bakom uppspelet i nästa läge. Smakstopp.